videon tänkte jag att jag skulle försöka och återskapa en av mina fristående danser. Det är nämligen så att jag var ju som sagt gymnast innan och jag har lärt mig en hel del olika fristående danser genom min gymnastikperiod. Jag kommer ihåg ganska mycket från mina två första danser. Jag kommer ihåg vilka låtar det var och lite från dem. Men den här dansen jag ska återskapa nu är en dans som när jag tävlade med den en gång så gjorde jag en video av det och jag har lagt upp den här på YouTube och jag har även reagerat på den. Så om ni skulle vilja se den videon när jag reagerar så får ni klicka på i så lägger jag den där och jag kommer också lägga en länk till den i beskrivningen. Om ni också vill se själva videon så kan ni också göra det. Den länkar jag bara i beskrivningen så får ni kolla på den där. Så vet jag att den är copyrighted. Så alla kanske inte kan se på den, men om ni skulle vilja göra det och det funkar för er så finns den i beskrivningen. Men innan vi börjar med videon så får ni inte glömma att klicka på tummen upp om ni gillar den. Och även prenumerera här nere på den röda prenumerera-knappen. Och heller inte glömma att klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video och du vill absolut inte missa det. Men nu börjar vi med videon. Nu har jag själva videon här på min iPad som jag kommer att kolla på medan jag återskapar eller försöker komma ihåg vad det var jag gjorde och sådär. Men jag ser nu att på den här videon så har jag inte med början utan det liksom börjar direkt. Alltså vi går från så här ser jag till någonting. Så att jag kommer börja sitta så här. Även om jag vet att vi inte gör det men jag kommer absolut inte ihåg vad det var vi gjorde i början. Så detta är början även om att det egentligen inte är det. Jag har det på slow motion. Nu är jag så mycket snabbare, men okej, jag kan. Så. Okej, man går så här på så. Ja, så. Och sen så. Första delen tills vi ställer oss upp bara gå igenom det. Okej. Nu kommer jag gå igenom liten bit med snabbspolning så att den här videon inte blir för lång.
resultat på. För att jag är jätteyr, jag är jätteförvirrad. Ytan är inte ett helt fristående golv eller ett trädgolv med ingenting på som det är här. Det blir liksom, jag kunde gjort det snyggare, jag kunde gjort det mycket mer rätt än vad jag kan här. För här får jag liksom, med det imorgon och stift, jag liksom, måste jag inte göra rätt. För jag måste liksom, inte gå in i någonting. Ytan, mitt ork, min yrsel får mig att wrap up, men jag kommer öva några gånger till tills den här vågen och sen är det, sen kommer jag visa upp. Nu är jag väldigt, väldigt trött och färdigdansad, men jag tänkte nu visa upp min final product. Verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal, på den röda prenumerera-knappen. Det skulle göra mig så himla glad, för jag försöker verkligen att fokusera på YouTube. Och det hjälper mig väldigt mycket att fokusera på det om ni prenumererar. Så det skulle göra mig jätte, jätteglad. Och glöm inte att klicka på klockan så att du får en notis varenda gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!